Ja, hej och välkomna till Linet. Det är jag som är Johan och idag står jag här med Asus UX433. Det är deras senaste Zenbook-generation. Det här är ju en mittenvariant kan man säga, en instegsmodell för Zenbook som är premium-line-uppen för Asus. Över denna ligger ju Zenbook Pro till exempel. Detta är en Ultrabook men har ganska mycket kraft och lägger sig strax under Pro även i prestanda. Så det här är för dig som vill till exempel göra vardagssysslor, men det går också att få ett grafikkort i den. Vi säljer två olika modeller. Båda har senaste generationen Intel, alltså 8:e generationen. Så det är 4-kärniga processorer. Det är U-modeller så det är låg TDP på dem, så de är både lättdrivna och lättkylda. Vi har en modell med i5, 8 GB LPDDR3 och 256 GB PCIe-lagring. Och så har vi även en i7-modell. Den har 60 GB och 512 GB minne. Men en annan skillnad är också att i7-modellen har ett MX150 medan i5-modellen har integrerad grafik. MX150 är inget kraftfullt grafikkort, men det är ett rejält lyft ifrån den integrerade och gör det möjligt att göra många produktiva sysslor samt enklare gaming på ett Ultrabook. Men i övrigt så är de samma, så vi har tänkt att gå igenom den här nu så att ni får en bra idé om vad det är ni köper. Om vi börjar med toppen så ser man direkt tydligt att det är en Zenbook. Vi har den här cirkulära slipningen i aluminium, så har vi blått mot guld. Ser även här att vi har en liten subtil, det står Zenbook Series. Men en sak som är nytt för den här generationen ser vi bevis på här. Och det är att Zenbook numera har vad som kallas Ergolift. Som ni ser här så lyfts hela underredet upp när man öppnar skärmen. Detta skapar ju en luftspalt som både ger oss bättre luftintag under till, men som också ger oss en bättre vinkel rent ergonomiskt för händerna. Och här sitter de här luftintagen vi pratade om. De sitter långt bak, lite förskjutet ut mot sidan här så att man får bra med luft till dem. Så går luften in här och ut här bak sedan. Och bredvid där så har vi våra högtalare. Dessa är certifierade av Harman Kardon och kommer ge bra tryck i ljudet som vi är vana vid när det gäller med Zenbooks. Och tar vi vänder på den och hoppar ut på vänstersidan här och kikar på portarna så ser vi att vi har två stycken USB med 10 gigabit. En är USB-C och en är USB-A. Bredvid den så har vi en HDMI 1.4 och sist ut så har vi vår strömanslutning. Och hoppar vi över på högersidan så ser vi våra LED-er tillsammans med en 3,5 mm hörlur och mikrofonkombo. Ytterligare en USB-A, denna 2.0, och så har vi en micro SD-kortsläsare. Och sen när det är dags att öppna den så möts vi av en 14-tums skärm. Som ni ser så är det väldigt tunna skärmkanter runt om. Och detta är faktiskt ett 13-tums chassi. Zenbook UX433 har faktiskt 92% screen to body ratio. Och detta är ju för att de har kunnat gömma skärmkanten ner här tack vare ergoliften. Det är en ljusstark och färggrann skärm som har 100% sRGB. Med andra ord kommer den passa bra för åtminstone hobbynivå av färgarbete. Det är också en högblank panel som ni ser. Och under glaset här uppe så döljer sig vår webbkamera och vår 3D IR-kamera som gör det möjligt att logga in med Windows Hello. Hoppar vi ner till tangentbordet så kan jag glatt meddela att det är ett väldigt trevligt sådant. Det är ju en liten och kompakt dator, men trots det så är det bra med travel i tangentbordet. Väldigt trevligt att använda. Förvisso är det inte de största knapparna, men det är distinkt nedtryck på dem. Så det är väldigt trevligt att skriva på denna. Det är också ett bakgrundsbelyst tangentbord som vi ser här. Finns i 3 olika nivåer. Högst personligen tycker jag att det här är det skönaste Zenbook-tangentbordet hittills. Väldigt trevligt att använda. Nedanför det här sitter vi en touchpad i glas. Inga konstigheter här. Det är bra precision och 4-punkts multitouch på den så att du kan använda den till det allra mesta. Liten extra detalj är också det här guldfärgade listen som löper mellan tangentbord och skärm. Och här under gömmer sig spalten där vi har luftutblåset, så med andra ord kommer luften gå ut förbi skärmen snarare än undersidan. Ja, och det var Zenbooks UX433. Vi har inte nämnt batteritiden än. Det är 14 timmar på den här modellen som inte har dedikerad grafik. Men du får ju då kortare med dedikerad grafik av förklarliga skäl. Men oavsett så får du ju en väldigt liten och slimmad laptop. Den här väger 1,2 kilo. Men du får fortfarande bra med prestanda. Väljer du den med MX150 så blir du dessutom en liten stealth gamer som du kan ha med dig till exempel till skolan eller på jobbet. Ser inte ut som en gamingdator, men du kan fortfarande spela lite e-sportspel på den. Och tack vare den här nya ergoliften så får man också en liten ny twist på själva konceptet med Zenbook. Väldigt trevlig nyhet som både ger bättre ergonomi men framförallt bättre förutsättningar för kylning. Men vi tar och avslutar där. Jag och Johan på Linet och vi ses förhoppningsvis i nästa video. Vem vet, du kanske sitter och kikar på nästa video på just en sån här. Är du sugen på det så har vi såklart länkar till våra modeller nedan. Men du får det gott tills dess så ses vi då.
Hej då!